Hej alla! Nu ska jag vilja visa er någonting som jag har gjort här idag. Om ni märkte någonting, det här att soffan är ju utdragen av någonting. Kanske några av er tänker så här: är veckans snackis tillbaka? Då säger jag nej, veckans snackis är inte tillbaka. Men snart kanske. Kanske inte den här gången, men kanske senare kommer de. Men jag ska visa er en sak som jag har gjort här. Ni vet ju att när man ska koppla in i TV så är det nästan som att man ska använda någon slags mojäng som gör så att man kan titta i filmen i TV. Att man lägger in en film i TV. Jag har ju använt med den här DVD-spelare någon gång och lagt in i TV, men när jag gjorde det här är ju jättesvårt att sätta dit en bild i den här lilla TV. Och så här gjorde jag för mig själv. Istället för att använda en sån här bärbar spelare och så som man kopplar upp på TV, så gjorde jag så här att jag använde min gamla kamera här som jag använder just nu. Och sen filmar jag på den här dataskärmen. Som ni ser här, det här är vad ni ser på dataskärmen. Och kameran filmar ju på den här datorn. Och sen så åker hela den här sladden upp till TV så det ser ut som att det ligger där. Vad är det, varför har jag gjort det här? Jo, någonting som Spöke och Ormis kommer göra till den sista avsnittet av Kärlekens skratt, om ni undrar. Men ni har nu vetat vad jag har gjort här, så ja, se senare och kanske kommer sista avsnittet.